Okej, hallå allihopa. Vänd kameran om och säg hej. Tjena. Idag så ska vi göra en challenge och vi ska använda de här pengarna. Plus typ 8000 kronor i Swish. 3000 är det här. Och jag höll på att tappa dem. 3000 spänn. Och sen kommer vi även använda oss utav Swish. Så jag kommer, om du skulle vinna den här challengen som ni ser på titeln, då kommer du vinna vad då? Det där. Plus 7000 spänn. 7000. Som blir 10. Och innan ni kommenterar, ni har tagit det här från Gordon Duon eller vad han heter. Ja, nej. Vi har tagit det här från Mr Beast. Ja, och kolla, och grejen är så här. Jag skrev upp den här videoidén på mina anteckningar. Jag kan till och med visa om ni vill. Jag skrev upp den här videoidén på mina anteckningar för ungefär en vecka sedan. Och sen ungefär 3-4 dagar efter att jag hade skrivit upp det, då så kom Gordon Duon och laddade upp en sån video. Och den gick hur bra som helst. Aha. Vi skulle bara spelat in den direkt så hade vi varit före honom. Men ja, skitsamma. Ska vi ut där? Där är ju soligt. Och därför är det bra. Vlog-life. Åh fy, mössan! Vadå? Den är så ful. Alltså jag är ful i mössa. No offense. Ja, han sa att jag skulle ha mössa på mig. Ja men det är så kallt, jag vill skydda hans öron. Yes. Så ni får ursäkta mig för att jag ser ut som ett ägg. Brunt ägg. Ett kokt ägg. Vila ett fint ägg. Så vi kommer göra en riktigt fet challenge med lite av de här pengarna. Som ni ser, vi kommer alltså... Ja men vet du, i snön dra upp en ring eller dra upp och säga. Dra upp en ring. Vi ska rita en ring och hjälp. Och så ska vi. Vi ska markera ut en ring. Ja. Det är bra sagt. Alltså det är bara is här. Aha. Kolla här liksom. Nu tar jag över kameran här. Vi tänkte köra här ute på åken för det är, ja, här är soligt och det är nice här, men det är så sjukt isigt här. Det är bara is under. Du, ja, kolla här. Jag höll på och halkade här, ja. Se, alltså det är bara is. Så tanken är att vi ska göra en challenge med de här. Ja. Så ja, det blir fett nice. Och nu... Hur kommer det sig att det inte är snö där framme? What? Illuminati. Det är ingen snö där framme. Det bara slutar där liksom. Ja, det är ingen snö. Men nu är vi i alla fall här vid den soliga biten. Så det kommer bli fett nice. Nej, jag typ hade gått här. Men det här är, ej, här, så perfekt. Ja, här. Precis som Gordon Duon, han gjorde ju sin egna version typ. Vi kommer också göra vår egna och inte härma han. Utan vi kommer köra lite så här frågeställning. Får du rätt på frågan så får du en 500, okej? Okay? Ja. Och om du totalt vinner på slutet då får du allt. 10 000 spänn. Precis. 3 000 här plus 7 000 i Swish. Cirkel. Vi har ju då gjort en... Är det här en cirkel? Ska det här vara en cirkel? Ja men kom. Ja men du ser. Nej, det här blir helt okej. Yes. Ska jag börja stå i då? Ja, alltså tagga till va? Tagga. Men först måste vi säga oj, hur många likes vi ska nå. Vad mycket is det. Ja. Isis. hur många likes ska vi nå? Jag tycker ohjälp att vi kan nå... eftersom att det här är, alltså det här är riktigt sjuk challenge med mycket pengar inblandat, då måste vi kunna få 2000 likes, okej? Okay? Och vill ni se mer såna här challenges, den som gör det här sist, den som släpper handen sist. Ja. Om ni vill se mer sånt så tumma upp, så kan vi nå 2000 likes. Kan vi nå 2000 likes så gör vi mer utav det här, för det är fett kul. Ja. Nu får du ställa dig in i cirkel. Isen brast. Gjorde den? Ja, jag är för tjock. Okej, okay, det kanske inte syns jättetydligt här, men den går ju här. Så går cirkeln runt hela vägen, okej? Okay? Det jag vet är ingen cirkel, den är inte rund, men skitsamma. Alltså, du ser så sorglig ut. Jag är sorglig. Ja. Alltså, jag vill nästan ta med mössan alltså. Yo, ja, men gör det. Okej, okay, är du beredd på första frågan? Jajamän. Du är det, ja. Vem är Sveriges tredje största youtuber? Nu ska vi se. Kan han den här? Spännande musik. Nu ska vi se. Tredje största youtuber. Kommer, vet du postkodmiljonären låten? Ja, jag ska försöka hitta den.
tredje största youtubern i Sverige. Och då räknas alltså inte PewDiePie med eller liknande, utan svensktalande kanaler. Ja, precis. För svensk publik. Svensk publik, helt korrekt. Jockiboi är högst upp. Ja. Ja, precis. Jockiboi är högst upp. Det kan jag hålla med om, absolut, ja. Ben Mikus borde vara i toppen. Jag tänker, ja. Alltså, om man tänker, han gör mycket musik, video och sånt. Ja, det här är spännande. Får vi se vad ditt svar blir. Jag skriver här så ni ser vad namnet är. Jag tror att det är den. Jag är inte helt hundra, men det borde vara. Okej, okay, jag tänker ge dig en ledtråd. Okej. Okay. Det är en kvinna. Det är ingen man. Nej, det där kanske var för mycket. Nej, jag har ingen aning för det. Okej. Okay. Ja, vilka kvinnliga youtubers kan du? Felicia Bergström, jag har ingen aning om henne. Nej. Tova Helgesson. Du behöver ett svar inom 10 sekunder. 10. Tova Helgesson. Nej, det är fel. Det är Therese Lindgren. Åh, just det. Så. Jag är ganska säker på att hon har över 800 000. Det är först Jocke och Jonna. Sen är det I Just Want To Be Cool. Och sen är det Therese Lindgren. Jag tror det. Så vet du vad jag gör då? Hej då. Då får den ligga där nere i snön. Jag skiter i den. Jag kan lika gärna trampa på honom. Det var första frågan då. Då fortsätter vi. Vad ska jag ställa för fråga nu då? Jag fortsätter på spåret med YouTube. Hur många prenumeranter har jag mer exakt? Har jag 42 100? Eller har jag 42 400? När jag spelar in det här. När du spelar in det här har du 42 100. Är det ditt slutgiltiga svar? Det är mitt slutgiltiga svar. Du får ändra dig. Ja, det, men det tänker jag inte göra. Ja, men alltså, vill du ha 500 kronor? Ja, det ändra dig i så fall. Nej, jag ändrar inte. Snälla? Nej. Då får vi väl bara ta och säga grattis till 500 spänn. Tackar. 500 spänn, men du kan bli av med dem på slutet ifall du förlorar totalt, vet du. Och. Då kan det bli jag som får allting. Men just nu så har du de där. Hur många katter har jag haft totalt i mitt liv? Alltså. Men ni kan, ja, okej, jag kan skriva svaret igen. Det står här, så ni ser. Är det 5 eller är det 7? Jag tror på 5. Tror du på 5? Eller räknar du med de nuvarande? Ja, de nuvarande. 7. Är det ditt slutliga svar? Ja. Du ska inte välja 6. Jag vill ha 6, men jag tänker välja 6. Eller va? Så ditt slutgiltiga svar är? 7. Du vill inte ta 6 alltså? Nej, jag vill inte ta 6. Jag kan säga att svaret är 6 katter. Du skulle tagit det jag sa. Det var ju väldigt synd, då får du inga 500 spänn. Nu har jag ställt dig 3 frågor. Så det betyder att du går in i mittersta cykeln. Oj, där håller du på att ramla, ja. Ja, jag kommer ställa en till fråga. Kan du rabbla upp alla de katterna jag har haft en gång till? Alla namn. Jag sa det ju precis. Ja, jag sa dem precis. Du måste säga dem. Tussi, Isa, Morris, Frisco, Simba. Vad heter hon? Vänta, du sa 5 där, va? Ja. Ja. Ni ser namnet här. Oh, du har det. Jag hör det. Jag vet. Någonting på S. Ja, alla har S i sig. Säg alla. Isa. Ja. Simba. Ja. Smilla. Ja. Frisco. Ja. Och då saknas det en. Tussi. Ja. Och nu saknas den. Ja, nu saknas den. Nu är det den här som saknas, som ni ser här. Morris. Åh, han sa den. Nej, han gjorde det. Okej, du är officiellt 1000 kronor rikare. Ja, varsågod. Okej, men du kan bli av med dem som sagt. Nu har jag ställt dig 4 frågor tror jag. Så nu är det din tur att ställa mig lite frågor. Okej. Nu har han tagit över pengarna, så han har dem i sin ficka. Yes. Så svarar jag rätt så får jag dem. Ja. Och vad kallt. Men, nu är det min tur att lista ut några frågor. Och jag tycker att vi klipper direkt tills jag har gjort det. Varför har du inte klippt den för? När din kanal började bli stor, vilket spel var du spelade då? Det här ska väl inte vara svårt, eller? Nej, det borde... Eller så försöker du mind... Det borde inte vara svårt. Det borde ju vara Pokémon Go. Men är det Pokémon Go? Jag vet att jag spelade lite FIFA ett tag. Vad har du spelat? Outlast. Ja, men det blev inte stort då. Så Pokémon Go är mitt slutgiltiga svar. Är det ditt slutgiltiga svar? Ja. Det är det sista chansen för att ändra dig. Ja, det är mitt slutgiltiga svar. Punkt slut. Ja, det där var ju inte jättesvårt. Tjenare Birgit. Nu ska du till Jesper. Åh! Oh. Jag pussar Birgit. Vad heter hon Birgit? Nej, jag har ingen aning. Är du seriös?
Jag vet hon inte. Heter ju Birgit, det står Birgit. Det står Birgit Nilsson. Nej, inte en chans alltså. Jag är ju bäst. Jesper. Ja. Ett av mina mellannamn. Oh nej. Har samma namn som en av mina kompisar. Vilket namn? Viktor, nej. Alltså man brukar ha mellannamn som typ som ens föräldrar. Roland, var? Nej, du har ingen kompis som heter Roland. Säker? Du heter Roland. Bo eller Bosse? Är det min kompis? Nej, du har ingen kompis som heter så. Nej. Alfred, inte Gabriel, inte David. Jag har ju samma mellannamn som hans storebror heter. Ja. Alfred. Okej, okay, är det ditt slutgiltiga svar? Ja, jag har inget annat att gissa på, så ja. Alfred. Du är säker på att du vill säga Gabbe? Ja, det är faktiskt. Ja, så bra, för det var också fel. Ja. Det är David som är rätt. Va? Ja, jag heter David mellannamn. Oj, det hade jag ingen aning om. Nej, jag märkte det. Heter du Davve? Eller David? Jag heter David. Fy, ja, i alla fall, då ska du väl gå in en gång. Ja, nej. En fråga till, sen går jag in sista gången. Så gjorde vi på dig. Okay. Så kom på en fråga. Yes. Alltså jag håller bara på att gå runt på den här isen. Du får gissa på länder som jag har varit i. Du får tre alternativ. Har jag varit i Storbritannien? Alltså hela, inte just England eller någonting, utan hela Storbritannien. Du har inte varit i Storbritannien. Du tror inte det? Nej, det har du inte. Har jag varit i Turkiet? Nej, det tror jag inte du har varit i, nej. Okej. Okay. Har jag varit i Syrien? Eller nej, vänta. Syrien? Nej. Okej. Okay. Så din alternativ är Storbritannien. Turkiet, Syrien. Ja, vilket av dem? Har du varit i någon av dem? Ja. Ja, det är Turkiet eller Syrien. Kanske har landat emellan i Storbritannien. Det är det slutgiltiga svar. You have been in Turkey. Slutgiltiga svar, Syrien. Bra jobbat, jag har varit i Turkiet. Nej, nej. Alltså, seriöst. För de som inte vet det så har jag varit i 17 olika länder. Och sammanlagt har jag väl varit utomlands 25 gånger ungefär. Så fun fact about mig. Den här 500-ringen, den fick jag inte. Nej, du fick inte den där 500-ringen som inte vill ha fokus. Så nu är alltså sista frågan till mig. Då har vi gjort 4 var. Ja. Okej, så han har alltså svarat rätt på 2 av 4 frågor. Jag har svarat rätt på 1 av 3. Och nu är det sista. Förlorar jag på den här och alltså på fel, då betyder det att jag måste lämna cirkeln. Och du har vunnit. För du står kvar i cirkeln. Precis. Vi var lite otydliga med reglerna där, men det är så det är. Vad är min favoritmat? Oh, jag vet. Jag vet, den där vet jag. Du vet det? Ja. Vad är det? Det är en snubbe som kan flyga. Flygande Jakob. Jag kan den. Du har bara hört det från oss, eller hur? Ja, det, jag tror min mamma har sagt det. Flygande Jakob, slutgiltiga svar. Men... Är du säker? Ja, om du inte har ändrat dig, men... Ja, har jag ändrat mig? Nej. Har jag inte? Säg att det är flygande Jakob. Ska jag ljuga så ska jag säga att det inte är flygande Jakob. För det är flygande Jakob. Ja. Så, vi förflyttar oss härifrån nu inomhus, för det är fett då kallt. Då gör vi cirkeln inomhus för att det är så kallt. Okej då, då så tar vi och rör oss in. Ja. In i vårt hus. Ja. Och så kör vi där, för det är så sjukt kallt ute. Jag har till och med fingervantar och det hjälper ju inte. Men som sagt, om ni vill se mer av det här, glöm inte bort att tumma upp. Och om ni har kommit så här långt i videon så ska jag säga så här. Vår förra video var samarbete med Wish. Ja. Så då har vi en rabattkod på Wish. Och ja, den kan ni ju fortfarande använda. Så att gå in på den videon och checka det. Ja. Jag kan vara snäll och skriva koden här också. Så gå in på Wish och använd den koden så får ni 15% rabatt på alla era köp helt enkelt. Ja. Men den här videon är inte i samarbete med Wish, men koden gäller fortfarande så att ni kan ju skriva in den. Så nästa cirkel kommer vara i mitt rum. Glöm inte att tumma upp, för vi vill jättegärna göra fler av de här videorna. Ja. Så ja. Det blir nice. Vi gör fler sådana här challenges. Inte sitta inne på rummet helt stilla och bara reagera på en video när man är skittrött. Nej, alltså, som vi gjorde på Unite. Ja. Nej, vi gör inte det. Alltså, jag förstår att det inte får views. Det är inte kul längre. Vi gjorde det för ett år sedan, det var skitpopulärt. Man kan inte hålla på och göra exakt samma videos i ett år. Man måste
hålla på och göra nytt. Så nu gör vi det. Nu gör vi riktigt sjuka challenges med mycket pengar i. För det är sånt är populärt och kul. Och jag håller på att dö för jag orkar inte hålla upp den här kameran för jag är inte stark. Vad gör du? Fredrik undrade när och var han tänkt er. Så jag skrev biljardbaren i stan runt 17/18. Ja, men det låter skitbra. Vi planerar alltså att vi ska dra och spela biljard. Så ja. Som mot sommaren kan ni också förvänta er, aka när vi får ut moppen. För att nu kan vi inte åka moppe. Ja. Det ska vara idiotiskt. I alla fall, när vi tar ut mopparna, mopprarna, som Jesper Kyrö säger, ja. Igen, då så ska vi börja vlogga. Ja, det kommer bli vi kommer nice. Vlogga skitmycket, vi kommer åka till bad och bara chilla. Och, det kommer bli sjuka, sjuka videos om vi fortsätter med YouTube till i sommar. Det är klart vi ska göra det, men ja, för att vi får somrarna, se hur mycket videos det kommer innan sommaren. Liksom. Somrarna gör vi sjuka grejer. Ja, yes. Då går vi in och fortsätter challengen. Vill du ha de där pengarna? Let's go. Vill ha dem? Ja. Då får du vara med. Nu står det ju faktiskt lika mellan oss. 2-2 i frågorna. Okej, så nästa cirkel. Är nu en stor. Ritar jag nu. Den är runt. Nu ritar jag på dig. Men jag menar bakom. Så där. Så på stolen. Sitt på den där stolen. Eller ligg som du gör nu. Så du får inte röra dig därifrån förrän ja, om du vinner eller inte. Vilken är min populäraste video på kanalen? Julklappar till barn. Så en stjärngråt. Jag tror det är del. Antingen del 1 eller del 2. Det är i alla fall julklappar till barn. Ja, du har rätt. Del 1 eller 2, för jag har gjort 3. Jag tror nästan att 2:an är störst. Tror du det? Eller, nej. 1:an. Är du säker? Jag vill ha ett slutgiltigt svar. Ettan, du säger ettan. Ja, eftersom att del 2 blev strikad på. Nej, det var på del 2 på arga lärare mot elever. Ah, nej, men nu blir det svårare. Nu blir det, ja, nej men du får... då tar jag 2:an. Slutgiltiga svaret, är det 2? Ja. Jag kan säga så här. Att 2:an. Hur många visningar har den? Den har ungefär 70 000. Ettan har över 400 000. Ettan var på blåsen, så skulle jag sagt ettan. Bra, då betyder ju det att du kanske nästan måste gå av den där cirkeln. Stolen i det här fallet, med cirkeln runt omkring. Ja. Och då blir det en fråga till mig istället. Vilken av mina videor är störst? Av dina videor? Aha. Oj, oj, oj. Det skulle mycket möjligtvis... mycket väl kunna vara den där med thumbnailen på tjocka killen, typ så här. 1 000 000 kronor på att du inte kommer skratta. Den där tror han alltså. Eller så är det min mamma kom in när jag gjorde det där i rummet. Vänta, där har vi den. Och är det någon av dem? Där har vi svaret. Vad sa du? Är det någon av dem? Någon av dem är det. Är det det? Mm. Och jag tror nästan på killen som är tjock i thumbnailen. Är du helt säker på det? Nej, det är jag inte. Men jag har svaret framför mig här. Men om jag får rätt på det här, då innebär ju det att jag har fått 3 poäng först. Och jag blir segrare i detta. Och du får swisha mig 7000 spänn. Frågan är vad jag ska svara. Vad ska jag svara? Vad tycker ni? Lämna i kommentarer vad ni tycker att jag ska svara. Fast ni vet ju redan, men det vet inte jag. Är ditt slutgiltiga svar tjocka snubben? Mitt slutgiltiga svar? Eller killen. Är 1 000 000 kronor på att du kommer skratta eller vad heter. Med tjocka killen i samtiden. Låter min röst konstig? Ja. Jag hoppas man hör hemma. Så det är mitt slutgiltiga svar. Nej, nej jag byter till min mamma kom in i rummet. Videon. Slutgiltiga svar. Det är där. Hej då. Är du helt säker? Jag är helt säker. Ska jag säga hur många visningar de båda har? Ja. Fast jag säger inte vilken som har vilken. Ja. Den ena har 3,8 tusen utav de alternativen du har sagt. Den andra har 4,2 tusen. Ja, men jag säger att den mamma kom in i mitt rum. Videon. Det här är sista chansen för dig. Det är den jag tar. Punkt slut. Stämmer det? Är du helt säker? Ja, jag är 100%. Jag tar den. Jag är hemskt ledsen. Nej. Jag vann. Du vann. Du vill göra. Mamma går inte på mitt rum. Ey!
Ja, alltså det här är så gött. Jag vann pengarna. Jag fick 15 000 YouTube-pengar den här månaden. Så jag kommer ju bara tjäna dubbla, så jag kan leva på YouTube. Yes, alltså yes. Här har vi pengarna. Äntligen vann jag en challenge. Jag tror jag aldrig gjort det, alltså helt ärligt. Här har vi pengarna. Ja. Får jag dem? 3 000. Får jag alla dem? Plus att vi kommer swisha resten. Och fy vad nice. Plus att vi kommer... Men jag ska köpa grejer för det här. Plus att vi kommer swisha resten. Ja, jag vill se dig göra det också. Ja, det vi fixar. Jag vill se dig göra det nu. Okej, då tar jag och lägger undan dem här så att du inte kan sno tillbaka dem. Jag kommer gömma dem så att du inte kan hitta dem ändå. Så ja, jag lägger dem i fickan så länge. Han håller på att göra i ordning för att swisha med pengarna. Alltså, det här är helt stört. Jag har det framme. Har du det? Det får sudda ut. Okej, nu ska vi se. Ja, jag suddar ut där uppe, där är mitt nummer. Ja. Men ni ser. Okej, 7000 kronor. Swisha, klicka på swisha. Ej, din betalning är skickad. Jag är tvungen att sudda ut numret en gång till. Men alltså, thank you. Jag kommer inte swisha tillbaka. Även om han vill att jag ska göra det någon gång. Well, kommer... om jag vinner nästa challenge. Ja men kanske. Precis, det är det som är grejen. Vi kommer köra flera challenges. Och du lär ju vinna tillbaka den, de pengarna kanske i nästa video. Ja. Så du behöver inte vara allt för orolig. Du kan mycket väl vinna tillbaka det ganska snart. Så det blir nice. Okej, jag kan inte vara mer än nöjd. Eftersom jag vann challengen. Vi kommer fortsätta köra såna här challenges. Så han kan ju mycket väl vinna tillbaka de här pengarna. Men det hoppas jag inte. Jag hoppas att... jag kan bli typ 10 000. Precis, jag hoppas att du blir ännu fattigare. Jag hoppas inte på. Fast du har typ inte så mycket pengar. Så vi kan nästan inte köra en till. Jo, kanske. Vi får se. Men vi tar och avslutar här. Det var kul var det. Lite weird. Men nästa gång kan vi göra en video. En video när vi kör så här, den som sist släpper någonting. Typ en bil eller någonting, fast vi har inte råd att köpa en bil. Jo, det har vi. Bilar är inte jättedyra. Det är det precis. Om man köper begagnade. Men, tumma upp som sagt om ni vill se mer såna här challenges. Riktigt sjuka challenges. Så blir ju det rätt nice. Så vi når 2000 bara för det här. Så får ni ha det så jättebra, så hörs vi i nästa video, eller hur? Säg hej då, så lägger jag på en bra outro-musik. Jag litar inte på det, men hej då!